Ja, då ska jag fortsätta min prata här om offentlighetsprincipen som en del i avsnittet av granskning av makten, som en del i lektionsserien om grundlagsreglerad demokrati och dess innehåll som vi håller på med nu. Och vi pratade alldeles nyss om förhandlingsoffentligheten, det vill säga offentligheten i olika typer av förhandlingar, domstol och i olika politiska sammanträden. Och så. En annan del utav offentlighetsprincipen som kanske är mer känd, som ni förhoppningsvis har hört talas om, är den så kallade handlingsoffentligheten. Inte förhandlings denna gången, utan bara handlingsoffentlighet. Och det är det jag ska prata lite om nu. För att främja, det vill säga underlätta, ett fritt meningsutbyte och allsidig upplysning har varje svensk, inklusive medierna, rätt att ta del av så kallade allmänna handlingar. Och det här framgår av 2.1 tryckfrihetsförordningen, TF, som vi ju har pratat lite om innan i förhållande till fria medier. Så ja, vi åter kanske tillbaks lite både på det här med granskning av makten men också den fria åsiktsbildningen på något sätt. Vi har rätt att begära ut så kallade allmänna handlingar från myndigheter. Och jag ska prata alldeles strax om vad en allmän handling är, men syftet med att begära ut handlingen och kunna få läsa handlingen är helt enkelt att vi både ska kunna granska makten, det vill säga ställa makten till svars, våra myndigheter till svars. När myndigheterna fattar beslut så kan vi begära ut massa handlingar som ligger bak till grund för det här beslutet och så vidare. Om någon tycker att man har blivit felaktigt behandlad av en myndighet så kan man begära ut en handling som handlar om det sammanträdet som man har haft med myndigheten, kanske e-post eller någonting liknande så. Det ska jag prata om alldeles strax. Det handlar alltså om att kunna granska makten, men det blir ju också en del i den fria åsiktsbildningen på så sätt att vi kan på så sätt få ut information om makten och sprida den vidare och försöka bilda opinion på något sätt kring någonting. Ja, vi har alltså då 2.1 tryckfrihetsförordningen där vi har handlingsoffentlighetens kärna om man säger så. En allmän handling är bland annat en framställning i skrift, bild eller ljud som förvaras hos en myndighet, har inkommit till en myndighet eller upprättats av en myndighet. Så ni ser att det här med myndighet är väldigt centralt. Till exempel, och det här framgår av 2.3 första stycket tryckfrihetsförordningen. Till exempel brev, e-post, fotografier, sms. Det blev ingen heltäckande lista det här, märker jag. Olika typer av mötesprotokoll. Tänk typ allt möjligt. Så, huvudregeln är att alla typer av handlingar, till exempel skrift, bild, ljud eller så vidare, som en myndighet på något sätt hanterar, antingen att den har skapat handlingen själv, eller att den har inkommit till, skickats till eller lämnats till myndigheten, eller bara förvaras hos myndigheten. Alla den typen av handlingar ska man kunna begära ut. Och vill jag då veta till exempel, jag kanske inte var med på den här. Vi kan koppla ihop förhandlingsoffentlighet och handlingsoffentligheten lite grann genom att säga att om jag nu inte var med på det där politiska mötet som jag hade rätt att vara på enligt förhandlingsoffentligheten, men jag vill i efterhand se vad de pratade om, ja då kan jag begära ut mötesprotokollet som är då en allmän handling, för det är ju ett dokument som är upprättat hos myndigheten och förvarad hos myndigheten. Det är ju då exempel på vad man kan begära ut. Däremot så är det så här att man kan räkna bort en del saker från det här. Som sagt var, det här är huvudregeln och sen så kommer det lite undantag här nu då. Bland annat så sådant som inte är slutbehandlat, till exempel minnesanteckningar som sen ska leda fram till ett mötesprotokoll. Då är inte de minnesanteckningarna offentliga. Dokument man håller på att jobba med och utarbeta under tiden de utarbetas fram tills dess de har expedierats eller färdigställts, så är de inte allmänna. Men efter de är färdigställda så blir de en allmän handling. Är då alla sådana typer av handlingar offentliga? Nej, ja, huvudregeln är att alla är det. Sen finns det då undantag, precis som från alla andra huvudregler. Och vi kan titta på då till exempel till skydd för rikets säkerhet
så får man sekretessbelägga uppgifter så att vi inte kan begära ut den handlingen. Och det här framgår av, det här är bara exempel igen, det finns många sådana här exempel. 2.2 första stycket, första punkten, TF, alltså andra kapitlet, andra paragrafen, första stycket, första punkten, tryckfrihetsförordningen, vi kan kolla på den snart. Och till exempel 15.1, 15 kapitlet, första paragrafen, sekretess och offentlighets- och sekretesslagen. Förlåt, som vi tittade på alldeles nyss också. Vi kan ju bara för skojs skull titta på de två då. Då hade vi 2.2 första stycket, första punkten, TF. Jag kommer ihåg det. TF, vad hade vi den? Hade denna, vi är inne i kanske. Det var riksdagsordningen. Där hade vi TF, det borde jag ha sett. 2. Ja, andra kapitlet heter om allmänna handlingars offentlighet. Så härligt när det är här genomtänkt vad kapitlen ska heta så att vi lätt kan hitta. 2. Och sen hade vi då huvudregeln 2.1. Till främjande av ett fritt meningsutbyte och en allsidig upplysning ska varje svensk medborgare ha rätt att ta del av allmänna handlingar. Och sen hade vi då lite undantag här i 2.2. Rätten att ta del av allmänna handlingar får begränsas endast om det är påkallat med hänsyn till. Så hade vi första stycket, första punkten, rikets säkerhet eller dess förhållande till en annan stat. Bla bla. Och sen har vi andra stycket, begränsning av rätten att ta del av allmänna handlingar ska angivas noga i bestämmelse i särskild lag. Som ett exempel. Så att ja, det räcker inte med att hävda att den här uppgiften är hotar rikets säkerhet, så därför lämnar jag inte ut den. Utan du måste dessutom kunna hänvisa till någon annan lag där det uttryckligen står att den här typen av uppgifter inte ska lämnas ut. Och då har vi då till exempel offentlighets- och sekretesslagen. Och då kommer jag inte ihåg i huvudet nu vilket lag det var. 15.1 var vi skulle till. Och då har vi offentlighets- och sekretesslag där. Gå till toppen. Så har vi 15 kapitlet. Sekretess till skydd för rikets säkerhet. Utrikessekretess. Sekretess gäller för uppgift som rör Sveriges förbindelse med annan stat eller i övrigt rör annan stat. Mellanfolklig organisation, myndighet, medborgare eller juridisk person i annan stat eller statslös. Om det kan antas att det stör Sveriges mellanfolkliga förbindelser eller på annat sätt skadar landet om uppgiften röjs. För uppgift i allmän handling gäller sekretessen högst 40 år. Det var ju intressant, det hade inte jag tänkt på. Att efter 40 år så anses det då kanske inte längre vara så hotande för rikets säkerhet. Så då kan man lämna ut det. Så om vi då vill, och det vill vi ju ofta i juridiken, tänka att vi ska lösa något slags problem här kopplat till detta. Då behöver vi säga att man ska redogöra för handlingsoffentligheten och dess undantag och ta något exempel. Ja, handlingsoffentlighetens huvudregel har vi ju då i 2.1 tryckfrihetsförordningen. Sen så får man komma in på undantagen i 2.2. Och då tar man till exempel första stycket, första punkten som handlar om rikets säkerhet. Och sen hade vi då i andra stycket, det vill säga 2.2 andra stycket, att vi måste också kunna luta oss på någon annan lag som uttryckligen säger att det är sekretess. Att lämna ut den här, eller det är sekretess på den här typen av handlingar så därför ska den inte lämnas ut. Och då kunde vi gå till bland annat offentlighets- och sekretesslagen som innehåller massvis med sådana här bestämmelser kring offentlighet och sekretess. Och där hittade vi 15.1, skydd för då rikets säkerhet. Så genom att hänvisa till de här lagrummen så har vi förklarat huvudregeln med offentlighets- eller handlingsoffentligheten och vi har också tittat på ett möjligt undantag. Man kan också ta fler sådana undantag och det gör man på precis samma sätt. Förebygga och beivra brott. Då hade vi fjärde punkten i 2.2, första stycket, och 18.1 offentlighets- och sekretesslag. Så då har vi ett annat kapitel som handlar om att just förebygga och beivra brott. Eller skydd för enskildas personliga förhållande har vi sjätte punkten. Alltså andra kapitlet, andra paragrafen, första stycket, sjätte punkten, tryckfrihetsförordningen. Och 21 kapitlet, första paragrafen, offentlighets- och sekretesslag.
Vi tittar väl på den också, den sista där, för den kan ju vara lite intressant för oss som privatpersoner att tänka på kanske. Då ska vi se. Tryckfrihetsförordningen. Så hade vi ju då 2.2.2. Första stycket är vi här. Ni ser att det kommer ett litet mellanrum här. Då har vi andra stycket där sen. I alla fall när man är inne på riksdagen.se så ser det ut på det här sättet. 2.2 är första stycket. Sjätte punkten tog vi där, var skyddet för enskildas personliga eller ekonomiska förhållande. Återigen, vi måste gå till andra stycket för att se att vi måste hitta detta i en särskild lag. Och då kan vi lära oss att i just offentlighets- och sekretesslag har vi väldigt många utav de här bestämmelserna. Och då hade vi, ska vi se om jag kan hitta det utan att gå tillbaks, utan att det tar för lång tid. Sekretess till skydd för uppgifter om enskildas förhållande. Så kan vi till exempel ta sekretess gäller för uppgift som rör enskildas hälsa eller sexualliv. Alltså, det är ingen allmän handling. Vi som skola, jag som jobbar på en skola, en kommunal skola. Alla dokument som jag jobbar med i skolans värld är som huvudregel offentliga enligt 2.1 tryckfrihetsförordningen. Men om vi på skolan handskas med uppgifter som handlar om någons hälsa, alltså sjukdomstillstånd och så vidare, så är de sekretessbelagda då enligt 21 kapitlet, första paragrafen. Och då får de inte heller, ska de inte heller lämnas ut som en offentlig, som en allmän handling. Samma sak gäller någons sexualliv. Det är sekretessbelagt hur någon, vad någon har för typ av sexuella preferenser. Sjukdomar, missbruk, sexuell läggning, könsbyte, sexualbrott eller annan liknande uppgifter. Det är alltså sekretessbelagt och ska inte lämnas ut. Så det var ytterligare ett sådant exempel på hur man kan undanta delar av en annars allmän handling och göra så att den inte ska lämnas ut. För det är nämligen så att det är inte säkert att hela handlingen sekretessbeläggs. Utan man kanske har en, det kanske är ett dokument, ett mötesprotokoll eller någonting, där man säger att amen, den här delen utav dokumentet handlar om en enskilds sjukdomstillstånd eller någonting. Ja, då sekretessbeläggs just den delen. Sen så tittar man på, eller liksom den här delen handlar om någonting som kan skada rikets säkerhet. Ja, men då sekretessbeläggs det. Allt annat kan man lämna ut. Rent praktiskt gör man det genom att man tar och skriver ut dokumentet och sen så stryker man över med en penna så att man inte ser igenom det som är sekretessbelagt. Vi ska se om jag ska prata, jag ska bara pausa lite. Ja, då var jag tillbaks. Förlåt. Ibland pausar jag när jag kommer på att jag kanske måste göra någon ändring för att det verkade inte så smart det upplägg jag hade innan. Och så var det nu. Jag kom på att jag hade lite mer information om handlingsoffentligheten som i min PowerPoint helt ologiskt låg lite senare. Så nu flyttade jag det hit. Nu ska jag ta det. För vi har ju inte pratat om, eller jag har ju bara sagt att handlingsoffentligheten handlar om att vem som helst kan begära ut en så kallad allmän handling. Men vad innebär det att man begär ut en allmän handling? Det måste vi också titta lite på. Dels så innebär det att man kan vara anonym när man gör det. Jag måste alltså inte säga att det är jag, Daniel Högvall, som vill ha den här handlingen. Utan myndigheten i fråga har liksom ingen rätt att få reda på vem jag är. Dessutom är det så att handlingen ska lämnas ut så snart som möjligt. Där har vi 2.12, tryckfrihetsförordningen. Utan onödigt dröjsmål helt enkelt så ska myndigheten se till att få fram den här till mig. Det betyder inte direkt, men så snart det är möjligt. Och handlingen, den lämnas ut till mig eller vem det nu än är som begär ut den. Antingen som en fysisk, nej, inte som en icke-fysisk, det vill säga titta på min datorskärm här så kan du få läsa handlingen. Det skulle kunna vara ett alternativ, det vill säga den är inte utskriven och uppkopierad. Eller så
kan de få det som en kopia och ta med sig därifrån. Och då kan det också vara så att det kostar lite grann att få den där kopian. I övrigt så får det inte kosta någonting, men en viss avgift för att kopiera upp materialet får man ta ut som myndighet. Framgår av 2.13. Här är en väldigt viktig del att man kan vara anonym. Man ska våga granska makten. Man ska våga begära ut en allmän handling utan att vara rädd för repressalier i efterhand. Det här är en, jag måste prata lite om det också, att för demokratin väldigt viktig princip, väldigt viktig del i offentlighetsprincipen. Men man måste ju också vara medveten om att det här kan ställa till det lite grann för myndigheterna. Det ställer ju oerhörda krav på myndigheterna att de har koll på sina dokument och så vidare. Och det är ju bra, det måste vi ha. Myndigheterna måste ha koll på sina dokument. Men det kan också sättas i system och missbrukas av så kallade rättshaverister som bara vill liksom jäklas med systemet på något sätt. För de kan ju begära ut enorma mängder allmänna handlingar. Det finns exempel på, du kan googla på det här, det finns bra intressanta artiklar att läsa om det här. Där till exempel en kommun har fått anställa en person för att bara jobba med att plocka fram allmänna handlingar till en person. Så en person begär ut så mycket allmänna handlingar att man var tvungen att anställa ja, en heltidstjänst som bara jobbar med det. Och jag tror att det var en kommun, jag kommer inte ihåg, eller om det var någon annan myndighet. Men i vilket fall som helst, det är klart att det blir ett problem. Det kostar skattebetalarna jättemycket pengar. Men som jag förstod det på företrädaren för den här myndigheten så tyckte man ändå att det här är ju helt okej, för att visst, det kanske finns en misstanke om att det här missbrukas i just det här enskilda fallet, men börjar vi tumma för mycket på huvudregeln så finns det en risk att vi snart sitter där utan en sån här demokratisk rättighet som offentlighetsprincipen ändå är och handlingsoffentligheten ändå är. Och då blir det svårare att granska makten och då tyckte man att ja, men det är väl jättefint att man ska kunna göra det, så att vi får helt enkelt anställa en som jobbar med detta. Det här kan man ju diskutera i sitt huvud. Det här diskuteras också politiskt. Ska man göra ändringar av den här? Det var uppe, nu är 2017 när jag spelar in detta och det har varit uppe i år för prövning huruvida och diskuterats i alla fall. Och de senaste åren flera gånger varit uppe till liksom diskussion i riksdagen huruvida man ska på något sätt inskränka den här rättigheten mer så att det ska vara svårare att missbruka. Ja, det var den del av offentlighetsprincipen som heter handlingsoffentlighet. Jag har en liten kort del kvar av offentlighetsprincipen.